säger du? Alltså, vet du inte vart du har hett den? Nej. Kolla igen, fan vad cool det ser ut. Ser du? Nej. Vad är det jag ska se? Jag ser mig själv typ. Ja, ser du hur det ser ut? Nej. Det är som alldeles mörkt. Jaha. Nu syns du. Nu syns inte. Nu syns du. Vänta, vänta, vänta. Håll kvar, håll kvar. Kolla nu. Nu syns du. Nu syns det inte. Nej, nej. Kolla hit, Jenny. Ser man ditt ansikte? Ser man det inte? Ser man ditt hår? Fortfarande med det mört. Jenny, hittar inte mobilen fortfarande? Nej. Var slår den sist? Jag vet inte. Någonstans. Okej. Okay. Truth to be told, jag har hjälpt. Det var allt. Från Lucia Möjan. Hejdå.